Foto Simon Eliasson, BILDBIR Nike Bildsportbladet 15 mars 2018 klockan 21:28 Luleå dominerar svensk basket både på herr- och damsidan. Båda lagen vann sina matcher och befäste på så sätt ledningen i respektive tabell. Herrarna vann med 12 poäng borta mot Borås medan damerna sänkte 2 straffkast och gick från 87 till 88 underläge till 89 till 88 vinst med bara 20 sekunder kvar på klockan. I basketligan dam inledde fjärdeplacerade Tälje starkast och vann 2 raka perioder mot redan klara seriesegrarna Luleå Basket. Men Norrbottengänget visade sedan prov på styrka och åt sig in i matchen. Landslagsveteranen och lagkaptenen Anna Barthold var poängbäst i bortalaget med sina 22 poäng. Taylor Mingo i Tälje stod däremot för 32 poäng och var bäst totalt. Vann med en poäng Mingo såg till att Södertäljeklubben hade en 3-poängsledning 88-85 med 2 minuter kvar av matchen, men de orkade inte hålla igen fullt ut. När bara 20 sekunder återstod, hemmalagets ledning hade dessförinnan reducerats till endast en poäng, tilldömdes Luleå 2 straffkast, som de utnyttjade till fullo. Adrian Motley såg med sina 2 poäng till att Luleå gick från 87 till 88 till 89 till 88 och vann med minsta möjliga marginal. Under hela första halvleken kändes som vi var ett steg efter i både försvar och anfall. Vi pratade ihop oss i halvlek, gjorde några taktiska ändringar i försvaret, men framförallt så bestämde sig tjejerna för att gå ut och kriga. Nu laddar vi för kvartsfinalen, säger Luleås tränare David Wiskär till klubbens hemsida. Topplagen presterade även för 2an och Dominate och 3an Alvik var kvällen en succé. Umeålaget vann borta mot Norrköping Dolphins med 73-65 där Diana Hope Weaver, Norrköping och Tiffany Brown och Dominate gjorde 19 poäng vardera. Alvik besegrade i sin tur tabelljumbon Uppsala utan några som helst problem. Segersiffrorna skrevs 90-58 och Paula Julin blev poängbäst med sina 21 poäng. Den 23:e spelomgången är den sista i damernas grundserie. Omgången fullbordas imorgon när Visby Las gästar Mark och AIK spelar mot IK Eos. Sedan följer kvartsfinaler, liten svart ruta, liten svart ruta, liten svart ruta. I den enda härmatchen som spelades under kvällen vann ligaledarna BC Luleå sin bortamatch mot Borås med siffrorna 78-66. Quinton Absor var poängbäst 22 poäng för Luleå och såg till att Luleå befäste sin position i toppen av tabellen. Laget har nu 4 poäng ner till 2an Norrköping Dolphins som har en match mindre spelat med 2 omgångar kvar 15 mars 2018 klockan 21:28.